var det det. Ja, nu är vi här hos en lokal chateau, det vill säga chef för ett företag som började som möbelhandlare men nu har gått över till konst och gör såna här fantastiska tavlor som är en blandning av utskrifter och sen så använder han möbeltekniker som man använder på möbler för att få dem som tavlor och de tål regn, sol och allt. Och han har gjort över 120 stycken nu, vilket är galet.